Dessa Säkerqvist har ju Huddinge IK som modigt lyft. Vad har vi här då? Ängarås, Carl Danell, häng med nu. Nu går det undan. Kan vi göra. Ängarås, har du! Där sitter den! Carl Danell spelar fram Filip Ängarås. Och vi har 1-0 till hemmalaget Skellefteå efter 4 minuter och 17 sekunder. Fint, fint samspel. Som sagt, omvända roller här, som sagt, det är sudden death som gäller nu. Han kunde ju avgjort där, Skellefteå-spelaren 48. Nu omvända roller, då kommer Filip Ängarås. Filip Ängarås skjuter i mål, titta, han gör det. Han som är så pass viktig, inte minst här, absolut bästa spelaren på plan. Som gör det målet också. Och då måste Luleå göra. Slänger iväg den passningen till Khalid Ibrahim. Nu sätter Skellefteå fart i mittzonen. Här kommer målet och då är det Ängarås. Här sätter han fart i mittzonen och här gör Filip Ängarås 2-2 för Skellefteå AIK. Och så här gick det till. Här Khalid Ibrahim tar med den inom mittzonen och levererar den till Ängarås och sätter den i första maskan från krysset. Ja, den går rätt i krysset, den pucken. Ja. Och Skellefteå AIK